Hej och välkommen till Dual Digger med Ekström och Figen. Och med Kai. Som sitter och blundar och slappnar av. Ja, det är så skönt. Och bara lyssnar. På den här klämkäcka musiken. Ja. Tanken med serien är att du ska spela saker som du absolut inte skulle ha rört i andra fall. Ja. Vad är det här för spel, tror du? Det här är något sagospel. Det är så klämkäckt så det är... Åh, det är fantasi och det är... Det finns inget harmlöst i det här spelet. Det är så jäkla snällt. Okej. Nu gör vi så här. Akai får öppna ögonen. Ja, exakt. Harmlöst. Det är inte, då har du inte spelat Sims, kan jag avslöja. Nej, det är inget. Jag testade det någon gång bara. Det här är då en demo på att skapa en gubbe. Mm-hmm. En sim. Och det är nämligen så här att jag har skapat dig och mig. Och det har jag tittat på faktiskt. Mm. Och nu ska du få skapa mig och dig. Så först ska du börja med att skapa mig. Och sen ska du skapa dig själv. Och sen ska vi jämföra då utseendena på de här gubbarna. Okej, okay, ja. Så det är bara att trycka på play. Aha. Här är en... En jävla spanjor. Jaha, börjar man bara med face då, eller? Ja, du kan trycka där och då så kan du... I detaljerat där så kan du ändra mer detalj och så här, men du kan ju börja i stora drag först. Ja, man vill ha någon form av bas. Vad ser vad som finns? Ja. Nu är du inne på skägg och med start. Ja, det är ju det sista du har. Det är ju lent. Brillorna har ju där håret. Så får ju... Ja, nu när jag sitter och tittar på det, det är den längden där alltså. Brillorna får... Så kan ni ändra färg på hår också. Det har du där uppe över håren där. En mörker. Oj, pissigul. Ja, det är den där. Mer. Jag är så jävla dålig på självporträtt alltså. Öron. Vad är skillnaden med de här? Jag har olika... Du kan även dra i själva kroppsdelen. Så att om du tar handen vid, ja, nu är det kinderna, då kan du dra dem. Aha. Ja. Alltså, det var väl kanske... Du har ju ingen haka riktigt. Det säger du bara för att jag sa det i mitt avsnitt. Nej, du är ju klot. Eller rugby. Det är något... Det ser nästan ut som du var 15. Det här är jävligt lik nu tycker jag. Men de där jävla örhängena. Du trycker på dem när du ser pilen så där. Nej, jag testar då nu gick det in i detaljerat läge och det är då att du kan ändra lite mer, men du har ju i där, ja, tror jag, ja. Och sen har du längst upp till höger där, så du trycker du på den så, på krysset. Jaha, på krysset. Tjock. Så det är ja, det är typ såna här du har faktiskt. Näsan är faktiskt spetsigare. Du kan också vrida gubben. Oj, jävlar. Vad finns det? Nej, du har mer som... Vad fan ska man säga? Som ett riktigt jävla förtält. Så spetsigt alltså. Ja. Fast det ser kanske inte... Nej. Det är små... Där. Ja. Du har ju fördelen att du ser mig. Mm, jo, det är det. Läpparna... Den här killen är lite glad alltså. Det är... Alltså jag vill ha svullnare läppar.
läppar. Svullnar. Nej men, vad är det för munnar? Ah, det var inget V där. Det är det mer. Där någonstans. Ja, ah, mm. Mm, ja, mm. Ja, ja. Du vill säga en viktig detalj skulle jag säga. Ögonen. Ja, herregud, ja, kanske. Det är fel färg. Du kan gå, ta där uppe tror jag. Alltså. Ansikte och sen... om du går ner till... Kolla... Du ska kunna klicka på ögonen på något sätt. Om du går in... Alltså bakom glasögonen så du vinklar så du kommer under glasögonen så att säga. Eller ta bort glasögonen nu. Vad fan gör det här? Det är så kryss. Det är ju... Vill jag med blå? Det är ju för turkost. Ja, det är det bästa jag har, tror jag. Det ser ingen skillnad på. Den ska vara ljusare. Så... Brin, ja det är ju det. Men du har ju nästan inga. Det var ju dåligt till början. Han ser ut som lite... Tjena. Tunnare. Så är jag. Ja. Ja. Tatueringar, tjena. Stylade stilar. Tror, om du har det där, ska vi se. Om det är... Ja. Ja, bara att titta på den här formen. Det är ju... Nej. Jag är inte päron. Nej, du är inte det heller. Kan man... Du kan ju dra i magen. Ja, så att säga. Vi måste... Höfterna. Tror du kan göra så här också så ser du bättre. Duff. Så. Jag vill så här bara ta bort den. Så. Ja. Det där. Nej, du har lite muskel. Nej men. Det är fan den muskelgrupp jag har. Just det här. Lår, ja. Mm. Bröstkorgen är nog... Jag går nog i... Sen har du då... De här kan du dra i också. Så där är väl jag. Lofo! Lofo! Ja men... Men hur fan... Jaha, det är... Det är mycket muskler och det andra är fett, man. Ja,
skins. Det är nog där, tror jag. Men fast det är inte så jävla skinny, det här är ju... Nej, den är ju inte rättvis. Den här förstör den nästan. Hur gör om allt? Nu sitter du och ler så där jävligt, jag har inte så pinsmala armar. Underarmar har du en normala, men ja, de går i linje med dina biceps. Så, ja, det är bara som två spaghetti. Men jag vill ha mer buk. Ja, men om du roterar så ser du hur mycket buk det blir. Ja, ja. Mer buk. Ja. Det här skulle jag nog kunna köpa. Arslet lär du trycka in lite. Ja, det är... Ja. Alltså det... Ska du få klä mig då? Har du lite skjorta så är det den och åker på oss. Du kan ändra färger genom att trycka där, ja, exakt. Så ser du olika monster. Där har vi. Byxor. Många jeans. Har du på? Skor. Eller vad fanns mer då? Vad fan har du för skor nu? Ja. På låtsas att det är ett helt annat märke som är... Ja. Ja, det här är så jävla... Aj, bara så här. Ja, jag är rätt så klar alltså. Då får du trycka där först också på hej jag heter. Nu ska jag figgen. Och efternamn. Det blev jag kan ju figgen brunsås här till mina. Ja. Det var han är ju släkt så det är... Så, sen kan du då trycka där. Min ambition. Aha. I livet. Bara som jag ser nu direkt alltså. Det är antingen kunskap. Eller kreativitet. Nej, men det är... Ja, där. Så får du välja en målare, musikalisk geni eller författare. Ja, du är mer författartyp. Jaha, nu då? Ja, nästa. Nästa. Aha. Och då har du massa olika saker att välja. Det är också egenskaper hos personen då. Vi ser vad finns. Bokman, konstnär, matfantas, musik, att en nörd, professionist. Väljer man en av varje? Nej, du kan välja tre stycken. Under fyra kategorier då. Du tänker ju någonting, tycker jag. Ja. Måste du inte mat? Men nej. Nej.
Det är inte natur. Det är Alice. Det finns ju en till, men den tycker jag... Du vill sätta ond, säg sån här. Kan jag nog vara grisig, eller så är det faktiskt... Ja, jag tar det. Ja. Då kan du trycka här nere. Så ska du få göra det själv. Ja, där. Lägg till nu. Aha, ska vi se hur du ser dig själv då? Ansikte. Ja, det här... Nej, jag tror att som jag har... Ja, vi tar det och bygger en grund på. Nu är det så ljus i den. Vad är det här? Oj. Ja, där kanske. Jag är jävligt långhårig. Alltså, vi tar kanske frisyr som någon har fixat det. Nej, herregud. Svårt. Det är nästan så som den andra hade har faktiskt. Fast inte lika mycket volym. Ja, jag får ta den där. Så hårfärg. Den är ju... Nej, där har vi. Fan, där man borde där. Ansiktshår. Ja, jag har ju... Som jag har nu har jag ju typ sådär. Ja. Vad fan är det här då? Aha. Aha. Vad fan tog skägget vägen? Jaha, just det. Vad... Ja, alldeles. Öron har jag jäkligt små. Det där var inte minsta. Vad fan gör man? Små öron. Så... Sitter han och tar på sig själv här för att se hur hans ögonbryn känns. Ja, det där. Ögon har jag... Jag är rätt så utarbetad just nu. Jag har ju med lera, va? Det ju, finns ju inte... Ja, det där kanske. Nej, för ljust. För gröna. Ja, det blir såna. Näsa. Det är svårt att säga hur den skedde. Jag kommer inte in. Ja. Ha.
Där har det gått 20 minuter. Men du får fortsätta tills du är klar, tänker jag. Ja, jag är inte helt nöjd med ansiktet. Nu vet jag inte vad jag ska göra. Du tog du bort kläderna? Nej, du trycker om du håller över tröjan. Ja. Det är lättare att... ja... Jag måste faktiskt se mig i profil sådär, tror jag. Fettprocent kan jag stanna. Kanske... Ja, faktiskt... Det är synd att man inte kan punkt. För jag har stora armar. Ja. Ja, det är... Vaderna ser fan nog ut sådär. Skärten, jag har dåligt äs. Ja, mm. Ja. Kanske lite smalare. Ja, gud, vilken hår. Jag såg jag nu. Där. Ja. Instoppad har jag inte. Så. Och en t-shirt. Svårt. Ja, det är sommar så jag är där. Ja. Nej. Nej, vi är tråkiga. Nej, det är ju det är inte ens jeans. Nej, det var de du tog till mig. Jaha. Det är så jag nu. Alltså jag har ju inte instoppat. Jag går inte att lyfta upp han. Det finns andra t-shirts också, tror jag. Ja. Så där har jag. Kan ju sortera där också. Det här är en t-shirt. Ja. Vi är inga att det är så snyggt, men där får ni trycket. Ja, där. Den får vara så färgad. Stor. Har ju inte riktigt armband. Ja. Så får du trycka där uppe. Och så först kan jag döpa till okej genom att trycka där. Och sen välja personlighet då. Ja. Det är den största ambitionen. Ja. Resten är mer personlighetsegenskaper. Det är liksom vad den här simmen vill med livet.
Festpris. Jaha, vi börjar väl här då. Jaha, det är musik. Det är det. Ah, god. Ja, det är det. Då var Johans familj brunsås. Fan, du var så jävla lik där. Så där ser alltså då jag och Akai ut, enligt Akai. Ja. Och sen har vi då... Hur gör jag där då? Ja. Ja, till här är UFO och Kim. Ja, du är helt stört, Liv. Fy fan, Liv. Men vad händer med den jag? Ja, du kan väl bara ha en. Är det för att du blev samma efternamn eller vad fan? Spara hushåll, öppna galleriet. Nej, jag får klippa in en bild från, från den gamla om jag kommer ihåg det. Men ja, då har du testat på det. Ja. Tack Johan för att du var testad helt enkelt. Mm. Så lämna gärna en kommentar så ses vi i nästa avsnitt. Ja, det är, hej. Hej.